Är du intresserad av en lugn och skön naturupplevelse i härligt fjälllandskap? Besök då Idrefjälls fina stall. Här står ett 20-tal lugna och trygga västernhästar och väntar på att få ta dig med ut på en tur på ringlande ridstigar bland tallar och granar. Det spelar ingen roll om du är stor, liten, nybörjare eller erfaren. Alla är lika välkomna. Stallet hittar du ovanför skidstadion och fäbodcaféet. Kommer du på skidor tar du fäbodsvängen ner. Du kan följa med på en drop-in-ridtur, boka online eller slå en signal till vår bokning. Välkommen på en härlig upplevelse i ett gnistrande snölandskap.